Yes, vi har fortfarande gamepending i matchen. Så vi passade på att försöka lokalisera eventuellt lagg. Så Babbe skulle kolla om sin bror höll på att tanka. Var ungefär det, den felsökningen vi försökte oss på. Jag startade även om streamen lite snabbt. Det kan alltid hjälpa på vissa sätt. Så vi väntar helt enkelt på matchen att dra igång. Vi har än så länge 5-0 till Navi. Och även om matchen har varit jämn så hade det varit skönt att se Fnatic plocka lite runder. De har förlorat många 1-on-1 och 1-on-2 situationer. Lite tidigt i matchen så försökte de droppa ut vapen till främst Morty, men även Gux vid någon situation. Och byggt runder kring att de ska vinna ensamma. Detta dock var första gemensamma vapenrundan, om det är ändå andra, men det var första nu och vi har Gux i en 1-on-2 situation där gamepending fastnade. Situation där när vi har bra koll på var han är någonstans medan han bara har koll på en spelare. Så en svår situation för Gux att ta. Så. Här har vi scoresen för de som är intresserade av det så länge. Starix som efter pickarna hade 8-0. Ace och Diffuse. Så. Fruktansvärt bra spel hittills av Starix, men av hela Navi. De är lite visslande och det är troligtvis Babar som återvänder. Hejsan! Hej! Är det on eller? Nej. Nej, fortfarande ingen pending. Tror att det var min kära bror som lade ner en och annan barnförbjuden film, men det ska ju vara löst nu, alldeles hoppas jag. Lagom tills du kommer så har vi Gux här och han söker en bra starring så vi får den där missen vi önskade och nu har Gux istället klart för sig vart båda spelarna är. Gux har inte tiden på sin sida, men jag tror att han kan skapa lite fara. Han är utnyttjar i för sig tiden, men när vi Starix kommer nu få kontakt och träffar icke. Bra plant av Gux. Och han lyckas komma förbi riktigt snyggt här. Från Starix, han kommer där var Starix. Det bästa. Markloppar, jag tror han har hyfsat koll på var han är i alla fall. Ja, men nej, Gux gör det här jättebra. Han gör det jättebra. Lund represent och han hör Markloff nu kommer ta kontakten där. Ja, det är... Ja, det är en liten applåd där för Lundapågen. Jättekul att se Gux. Han var ju så nära att ta sitt förra One on X-läge där. Och... Ja, fick lite revenge här på Navi-killan som kanske inte gjorde det där så jättebra, men... Nej, men som sagt, det var väldigt snyggt spelat av Gux. Det var fruktansvärt bra movement där. Ja, han är kanon. Ja, också en matchavgörande sekvens kan vara. Absolut. Jag hoppas att de inte tappar den här rundan tidigt nu. Då skulle pengarna ligga dåligt till. Och då ser vi Exist och Freeze på banan som kommer få kontakt på den lilla bombplatsen här. Om en Starix gör sådär. Och nu kommer det bli Pedwell skulle jag Freeze tippa på som Freeze tar hem. Gör det där väldigt bra. Som vi vana att se, han aggressivt spel med AWP'n. Ja, fortsatt snyggt spelar Freeze av tre stycken. Oerhört bra den här killen. Ja. Dör dock av Senja som lyckas ha för sidan. Lite lagg, men Gux och Moddy löser av den här rundan. Ja, Bayert. Precis. Och väldigt bra Fnatic igen. Tycker jag tappar entry, men Freeze styr upp med tre snabba och... Vi gör en ekonomi runda, va? Det borde vi kanske säga i med 1-on-1 och lite sådär så. Precis. Dåligt med cash alltså i Navi och vi ser dem till störst del stacka på den stora bombplatsen. Vi ser om det är dit Fnatic försöker ta sig. Mm. Ska vi se om Moddy kan skapa sig själv lite självförtroende.
Inget ont mot han, men när motståndarna inte har vapen så brukar han tagga till lite extra mycket. Mm, kanske. Vi ska se hur Moddy hittar de där sköna ekofragsen. Mm. Två var de löst den, och på den sista så är han väl en ekovinnare. Ja, MVP den här rundan i alla fall. Ja, jajamän. Så där ja. Nej, men jag tror att pusha upp sig själv lite och känna att nu sitter mina skott. Även om motståndaren inte har vapen så kan det betyda mental push individuellt för Moddy. Yes. Som hade lite problem med EAC eller lagga ur eller internet där i Danmark. Är väl inte världens bästa heller så... Nej, precis. Se om han kommer igång ytterligare här med sin AK som är hyfsat berömd. Köper den där i alla fall för Navi och ingen AVP på Starix som kan vara avgörande. Man löser av en helt snyggt på Edward från Street där. Backar undan, överlever med relativt komfortabla 42 HP. Precis, och det är så vi ser Moddy kunna plocka ut de där fragsen samtidigt som han inte har för lite HP kvar och kan styra en till. Och det gör han väldigt bra att plocka ut Ukraina genom smoken där i Street, eller vad säger eller map-control, så lyckas Navi nu ta över ettan på ett snyggt sätt sen jag och Markelov smög ner CVn och gjorde ett frag-utbyte. Mm. Men de har väl ganska bra koll på vad Fnatic ska hitta på nu. Freeze däremot löser ja, perfekt Starix, av Freeze igen. Som verkar ha det mentala övertaget på Starix just nu, va? Ja, absolut. Över hela Navi skulle jag säga. Ja, så jag kommer utmana en gång till här långa. Och där ser vi en save från en Navi-spelare i alla fall. Mm. Ett försök till en. De verkar vilja försöka få ut lite vapen här, Senja. Ensam kvar alltså. Eller om han försöker sig på en fuling. Det kan ju vara så också. Det här kan ju bli... Det här är jätteroligt att se. Jag är bakom dig nu. Jag skulle inte savea, men tror ni det? Vi hörs. Du tar då. Han har ju inte moves like Jagger när han försöker hoppa ner och fastna på räcket där, men han kunde ha varit mer iskall där och... Ja, verkligen. Freeze såg jag. Han hoppar runt långa där och kom ju helt perfekt runt killen på bron där, så att det hade kunnat bli en fuling om varit lite kyligare. Och då var det game pending ännu en gång. Det var kul att kolla på CS. Ja. Kanske är Moddys internet som strular ännu en gång. Det är i så fall andra, tredje gången, va? Ja, andra blir det i alla fall, men... vi har även sett Starix ha problem med att lägga ut. Ja... De verkar ha rätt bra koll på cashen där i alla fall, så... Ska vi inte göra någon större skillnad? Nej, det borde istället vara Navi med ont om pengar den här rundan. Igen. Och Fnatic med fyra raka nu börjar ta grepp av matchen här. Ja, vi har sett lite individuella prestationer från Gux och Freeze och Moddy tycker jag som har tagit någon entries här. Så att Fnatic har börjat rulla nu. Efter sina low buys, droppa AKs och lite deagles och sådär. Så. Ja. Faktiskt. Nej, men det var ju jättekul med game pending här. Yes. Så att... Så kan det vara. Yes. Ja. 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 På Facebook, helt enkelt. Ja. Och... hoppas inte att det här blir precis som matchen ESC-Kershnet emellan, där detta höll på i en timme ungefär innan vi kunde påbörja andra halvleken av andra kartan, men... Jag förstår inte hur det kan vara så jättemycket problem. Det är faktiskt det är inte många internetmatcher man har sett hända så här med. Men det är väl... Det är väldigt ovanligt på två matcher nu så har vi sett en hel del problem. Ja, visserligen de andra matcherna flytit på relativt bra, men jag hade ju gärna sett den här matchen också faktiskt flytta på bra. Ja,
Shit happens. Det är väl bara att bita i det sura äpplet. Ja. Få lite dödtid här. Ska se om man kan ta reda på vad som är problemet. Ja, du kanske har kontroll med honom där. Jag ska höra här. Se om fragsen stämmer överens. Det verkar som de är igång enligt Friends i alla fall igen. Då har vi absolut max 1,5 minut på från nu. Förutsatt att delayen är just 90, men jag tror att det är. Ja, man vet ju aldrig med ryssarna där, men det får vi hoppas. De spelar i alla fall enligt Friends. Och det är skönt att se. Hade kunnat spoila lite här, men det gör jag faktiskt inte. Nej, du kan ju lite snyggt säga en A. Du kan ju titta lite på honom. Han kanske gör något snyggt. Så har vi tur att han gör det. Man kan ju göra så. Du kan ju säga checka mod i nästa runda. Ja, nej, det är riktigt. Men i och med att det är en ekorunda på Navi så kan det vara ett par knäskott. Ja. Jag vet ju inte riktigt hur det ser ut. Nej. Jag tycker vi sätta igång. Titta på Muffe. Mm. Game pending fortfarande dock. Det var skit. It was shits. Så det verkar som att det är pausat igen och nu kom det 12 av 12 spelare in på servern igen. Ja. Det kan vara så att vi kommer ha ännu en game pending efter en runda. Om man nu har otur. Det också kan vara så att de här gamependingsarna läggs ihop. Jag vet inte riktigt hur det funkar med HTV. Får du hoppas på det? Ja. Det blir lite väl lång i alla fall. Någonting jag undrar så länge. Skriv gärna i vår kanal ISTV. Vi försöker hålla lite koll på det i alla fall. Och så länge ni skriver vettiga frågor så kommer vi ta upp det i streamen. Men det finns ju en hel del trams. Men nu skickar vi sig på server här. Vi fortsätter. Vi tittar då på just Morty, om han kan lösa om. Är det live igen? Det är live. Nej, det är väl inte årets frags här kanske. Vi ser Starix i span fortfarande, jag vet inte. Kan vara anledningen till att de pausade att han stod just till. Säkert kan fixa till sin connection. Nej, vi ser Starix inte inne på servern överhuvudtaget nu. Det borde ju vara anledningen till en paus. Ja, det är väl inte så optimalt att spela 4-5. Zeus plockar ut första gubben med sin digel. Yes. Men hans lagkamrater är inte så jättenära så att det är snyggt på det lär inte bli något spännande här kanske. Fortsätter snyggt. Det är ett oss allt eko. Ja. Nej, det var väl ingen Backstreet Boys ser det där inte, men nu verkar alla vara inne på servern igen i alla fall. Yes. Och förhoppningsvis har vi ingen mer game pending. Nej, vi ser Fnatic lite sura för Stark Money som Starix får, men jag vet inte riktigt om han fick någon peng extra för besväret. Så att säga, en AVP har en hand i alla fall första gången på många runder. Men resultatet i alla fall nu utjämnat efter Navis starka 5-0 inledning. Ja, vi ser Fnatic komma upp mitten här på en kontakt. Då ska vi se om Andreas Frid kan leverera åt. Ja, de har ju igen, och där har en hel felbedömning Navi här. De är två nere i kloaken och frågan är om de inte kommer kunna överraska Fnatic genom att rusha ut två stycken där. Men ja, jag tror att de är mer låsta än överraskande här. Precis, jag vet inte vad Starix hade för plan där. Men någon idé var det säkert. Ser Senja tagit sig från kloaken och rusar på fulla muggar. Ser vi med där håller Karn. Markus kör ut dörren som täcks av Exist. Och förutom Freeze så verkar vi ha en förlovlig runda för Fnatic. Ja, jag vet inte. Själv kanske man hade placerat sig lite mer def och jag vet inte om det var någon fake från Starix som verkligen hoppades på snyggt av Zeus där faktiskt. Om de hoppades på att
Men då, jag då skulle här. Jag ta kontakt till CV, för då hade nog rundan kunnat bli roligare än vad det var. Ja. Men Fnatic hade väldigt bra koll på att de hade en retake retake på den stora bombplatsen och kunde därför positionera sig efter detta. Yes, Sebs lyckades röra om lite i Fnatics pengar där, men borde ändå inte se några större problem för Fnattarna att köpa fullt. Istället är det Navi på ytterligare en ekorunda och Fnatics runda börjar rinna iväg. Ja, verkligen. Sex på rad nu och de känner att de är med i matchen igen, så jag tycker Fnatic spelar bra just nu. Ja, jag tycker absolut det är en, definitivt är det en laginsats. Jag tycker att med pendlar runden från att göra duktiga insatser varsin runda. Precis, precis. Ska vi se, Moddy han tar årets vinkel där och det ska väl inte Starix vända i för sig, så det blir ingen kontakt här. Gux kanske borde ha tagit en lite roligare vinkel mot mitten i och med att han inte har så bra koll, men jag tror Fnatics pengar rullar in ändå, så det spelar inte jättestor roll. Nej. Vi ser köprarna igen på Navi och de borde börja försöka hitta på någonting, Navi. Se om de ska försöka köra en aggressiv runda, för uppenbarligen funkar inte det de just nu gör. Nej, precis. Nej, det har varit väldigt lite små vi ser Fnatic rusha här inne. Många, tre stycken kommer rusha ut mot dörren. Och detta är faktiskt första gången Navi inte lägger fokus på dörren, och det är fantastiskt snyggt av Fnatic att göra den här läsningen. Vi ska se här nu i så fall Xenia som de kommer ut dörren bra. Helt perfekt. Fnatic har lagt, eller vad säger jag, Navi har lagt fokus kanske 80% av alla runder på dörren, och Fnatic lyckas tajma in att köra tre stycken dörren den rundan. Navi helt bara skiter i dörren, så lite tur, men kanske lite läsning också. Verkligen bra Karin där och kallar den där rundan helt perfekt. Och vi ser Guck som snappade upp ganska snabbt att det här kommer bli en save. Och kan ge info till sina lagkamrater att ingen är till Espan. Ska se om vi får en liten häxjakt här från Fnatics sida. Yes, de håller ju B2-sajten tillsammans här när vi spelar den. Starix har stått där innan, visar han. Och sist, han gör det där väldigt bra och ser det väldigt tufft ut för Ukraina. Ja, han lyckas döda också. Och Navi har förlorat 8 runder idag. De får 3000 varje runda. Men med tanke på att de köpte förra rundan så kommer vi nog få se diglar. Nej, de kör en liten panikköpning här med Famas och annat gott. Precis, jag tycker att vi ser Karn längst ner botten igen, men utan hans hans Karl så hade vi inte sett detta resultatet. Vi ser faktiskt. Sen, jag har riktigt otur med reggen där på Famas. Men det är slut på ett istället ser vi när vi tar över tvåan samtidigt. Och vi ser att deras lowby är väldigt bra utdelning. Och ja, det är det jag säger om Axist här. Två snygga frags än så länge. En som kvar på Farklar för Starix. Men de behöver göra det här överraskningsmomentet, Navi. De behöver göra någonting för att ta Fnatic off guard. Precis, de tar sina dueller också. Xenia hade väl kanske inte årets duell där i mitt. Nej, han men hade väldigt resten lyckades ganska bra och vi ser Exist på 16 HP mot två ukrainare som verkar ha koll på vår bomb, men är nere i tvåan här. Det är svårt för Exist att kunna nämna rundan även om man har relativt mycket tid på sig. Precis, det ska till något super-HS här för att nollningen ska kunna vinna. Men han ändå, de tror ju att han uppenbarligen inte kommer från mitt. Vi har en som håller från bananen. Starks från ryggen här var jag. Ja. Yes. En väldigt bra push av Navi utan så mycket granater vad jag såg. Nej, jag de bara tryckte på det med sina favaser ner mot tvåa. Kan säga det att de som undrar så blinkar det gult ibland på spelarnas namn och det är när de laddar om. Jag vet inte riktigt varför den funktionen finns, men det kan väl vara intressant ibland att se vilka det som laddar om. High-tech, eller? Mycket high-tech, mycket kul. Navi nere i mitt här nu va? Ja, de tar sig även ner street här och
Som jag sa, de gör den här map-controllen som de behöver göra, och den här runden kommer gå till Navi, tror jag. De har dels löst av en entry, men de är tillräckligt bra positioner för att lösa av fler. Så vi ser, vi har Moddy ganska långt uppe där Ukraina har koll på vad som händer exist. Har börjat spela väldigt bra nu. Ja, den svåra inledningen. Bara 6 HP, och det kan bli väldigt tajt runda det här. Vet inte om Navi har så många flashar kvar som de hade behövt för att retake den här stora bombplatsen. Ja, precis. Navi har blivit långt över tvåan och mitten även. Ja. Fnatic-spelare var placerade mot CV och kunde lätt ta sig upp mot den bombplatsen därefter. Så, exist gör det här hur bra som helst och han visar visar verkligen kalasbra spel av Exist här. Låg på 0-5 ska man veta och vände upp till 23-11, så fruktansvärt starkt spelat. Ja, jag tyckte att det var mycket individuellt som från Fnatic sida som de kombinerades med Karns calls, och det gjorde de väldigt bra efter att de väl rullat igång. Och efter 5-0 så fick de faktiskt 9-6. Ja. Ja, då har de en runda jämfört med Fnatic 9, så det är verkligen snygg uppryckning av Fnatic, och som sagt storspel av samtliga, tycker jag. Absolut. Främst Exist. Vi ser ju inte vad Karnia ligger bakom hans jobb för laget. Man ser, de flesta kollar ju bara på statsen, vilket jag tycker är väldigt fel. Men han levererar genom att med sin rutin och sin hjärna skapa fördelar för sitt lag. Absolut. Sen har en liten paus här kanske. Ja, borde inte vara allt för långt. Du kan ju kika lite på Friends igen då och se om matchen har dratt igång, så att vi inte behöver vänta så länge. Men alla spelarna är i rätt lag i alla fall, och vi väntar egentligen bara på en liten restart från Admin. Pistolrunden är igång på Friends i alla fall, skulle jag tro. Alla ligger på noll frags. Drar den igång alldeles strax. Jag kör en liten reklamsnutt på 25 sekunder. Yes. Den är så jävla cool. Och vi kommer alldeles lagom in i matchen, tror jag. Vi får 3 RS här. Och får hålla tummarna att Fnatics starka spel håller i sig. Detta är alltså första mappen mellan Fnatic och Navi. Första halvlek skrevs 9-6 till Fnatic efter stark inledning av Navi med 5-0. I Navi ser vi en USP-drop till Starix. Så här är mannen att leda ukrainarna till vinsten här undan. Jag hade väl nästan gett den till Edvard, men de vet ju vad de gör. Kanske nej. Inte. Så där tycker Gux om att lägga vapen till Starix, va? HE på raken och fötterna på Markelov, som troligtvis var den personen som la USP:en då, efter tanke på hur mycket skada han fick av en HE. Edvard gör det, han brukar skjuta HE som är USP:en, som vi sett ett par miljoner gånger. Samtidigt så har Fnatic ett övertag på en gubbe. Och nästan livrädd stämning nere i ettan här. De väldigt blåsta. Verkligen, de pushar igen. De tappar i och för sig Gux där. Ja. Markloff ner på ynka 13 HP dock. Fick ju dock informationen de ville där, Fnatic. De vet att det är minst 2 spelare nere i ettan av Navi, och kan de fokusera sin positionering därefter. Precis. Ska vi se om Edvard kan vända det här till Navis fördel. Ja. Ska vi kolla på Edvard. Moddy löser av en snyggt i mitten här. Missar honom tyvärr. Markloff ner på 13 HP. Jag borde ha stora problem att vinna den här rundan. Ja, det är Edvard att ta kommando. Friis kommer bakom, och nu är Edvard i en situation han inte trivs. Nej, nu får han ju tagga till oerhört för att kunna ta den här rundan. Ta dock ut Moddy, men Karl har stått inne i sajten hela rundan och bara slickar sig ut munnen, alltså. Han tog en liten tupplur där faktiskt. Han gjorde ju det helt perfekt. Det var ju helt perfekt. Nej, precis. Men
väldigt viktig entry tycker jag. Kommer ner CV och plocka ut USPen som har blivit droppad. Ja, guldspass. Smack, smack. Det var två skott, två HS direkt tror jag. Så det var inte så mycket för Starix att säga till det. Gux är väldigt bra pistolspelare måste jag också nämna. Han är väldigt äcklig att möta, har moves like Jagger med USP:n. Så att det var faktiskt inte helt oväntat att han gjorde så där. Vi ska se Navi alltså på Echo och Inside Information säger att det är då man ska titta på Moddy. Men också för att det är där Navi-spelarna är i närheten. Ja, jag tror det kliar lite i fingrarna här på nydansken och men han står faktiskt stilla för en gångs skull. Ska vi se nu, nu kommer det hända grejer här. Skulle jag tro. Nu blir han glad, skitglad, oj. Ja, var väl inte den utdelning han hoppas på när Markloff kommer bakom från Street. Nej. Moddy har de bomben här, det har faktiskt haft koll på, men nej, det här kan ju bli oerhört jobbigt för Fnatic. Gux, han har, känner du Ukraina där, kan du inte trycka och planta så att... Åh, herregud, det här var ju kul runda. Ska vi se exist om han... Han hinner inte få tag på Markloff som backar CV. Då har vi två ukrainare på CV där Senja kommer att göra hoppet för Markloff och ta kontakt. Skulle jag tro... Borde veta att han är också. Han såg fort där klockan honom och fortsatte slikt av exist. Ja, han har varit lite av en matchbreaker än så länge. Verkligen. Jag tycker han har inget kit där heller, men det skulle väl inte vara någon större problem va? Ja, det är på det riktade håret han lyckas. Mm. Nej, i det läget så tycker jag att Senja måste i alla fall försöka ta, inte komma smygandes där och säga känna han skjut mig i benet för då dör jag ändå. Så att jag tycker han borde göra ett hopp där på Markloff som kan få lite större yta och... Ja, de måste plocka det tillsammans där i alla fall. På ett eller annat sätt, men... Exist gör det fortfarande snyggt som sagt. Borde sett kött från Navida nu va? Kan vara så i att... Det nej men vi ser Akos på i alla fall fyra spelare, fem. Så att... axa lite grann mot Street här. Utan utdelning på HP. Mm. Och vi ser Fnatic med Carr nere i underground undergång. Ja, där är ingen Navi-spelare va? Nej, det tror jag icke, men vi ser... Jag tror inte det är så många nades samtidigt som det är många farmas uppe, så att det här kan bli väldigt tungt för Fnatic om de inte vinner sina dueller. Dock så har vi Freeze, håller ensam B2 med AWP och det är intressant position han väljer. Väldigt bra, Karn. Aimar faktiskt ut Starix där han ska vara den svagaste spelaren mellan dem, men gör det väldigt, väldigt bra. Från C och Moddy missar i ryggen, vilket är väldigt jobbigt för han och inte få ut den gubben. Ja, vi ser om vi hittar på Freeze nu som är mannen att försvara B2-bombsajten. Själv än så länge. Exist och hjälper till från ryggen. Jag tror sig en vändning här, men de tappar bomben som inte blir så kul. Edvard, tror jag kallade att vi ska vända nu gubbar, men... Två sidor. Någon gick upp med bomben där. Freeze löser av Edvard. Tar... Gux och Darwin 101 och där är fri som man brukar gå lite offensiv men väldigt bra Zeus. Snyggt av Zeus där men Fris kunde nog väntat lite grann med den aggro, han hade en svår situation där tycker jag. Ja, nej Zeus han hade sjätte sinnet att jag tror han kommer gå ut igen och finta slash ta den där duellen och gör det väldigt bra den här rundan. Vad Fris ville ju var helt enkelt att inte låta Navi planta. Men istället blir det Fnatic som blir av med sina vapen och tvingas till en ekonomirunda. Ja, det är väldigt jobbigt för Moddy där. Jag tror att pingen spökar lite när han har två Navi-spelare i ryggen. Lyckas dock få ner en spelare till fem i HP men missar ganska många skott i ryggen. Vilket hade gjort att rundan hade vunnits. Eller i alla fall en 2-1 situation. Yes. Vi ser ett väldigt passivt spel på Navi som egentligen bara mer eller mindre väntar in Fnatic att gå mot sig. Det gör precis, de också. Precis, ska vi säga Gux, han ska väl inte kunna få någon där han är precis. Och Navi... Börjar tugga på den då igen. Mm, verkligen. Med det där Glockekon sitter kanske lite i huvudet på Fnatic-spelaren fortfarande.
Ja, framförallt så påverkar deras plånböcker varpå de tvingas till ytterligare en ekonomirunda. Precis, vi kanske hade sett Freestab med eller i alla fall hela Fnatic med fler granater och kunna retaka eller pusha tillbaka spelarna, men det blir inte så lätt när man förlorar fyra gubbar på Blockecko. Vi ska se har vi istället. Fnatic. Växlar Fnatic med Avion och kör en snabb runda och tar över sajten direkt här. Ska vi se om någon snappar upp att de är i dörren och nu kan det bli fest här. Zenya, Shlenya. Kul på han. Yes. Och nu så tror jag att Fnatic får tagga till lite. Ja. Tagga om lite kanske man ska säga. Ja, absolut. Sammansatt resultat 11-9 till Fnatic. Mm. Som säkert sist borde väl se väldigt fri SvP och gott om pengar på samtliga spelare i Fnatic. Exakt, och då ser vi Exist ställa sig. Karl får snaska granater i mitten här med 29 HP. Det var synd att de inte går fram på catwalken där när vi har en när vi spelar helt vit med AWP. Kan det vara Starix som faktiskt backar upp där nu. Edward läser av en entry på freeze här. Får vi se Mordi gå ner bananen och se om han kan göra något otroligt här. Hitta en information tillräcklig för att Fnatic ska veta om att det är A som Navi verkar vilja avsluta. Precis. Och vi ser Moddy plocka upp en AWP som är, han är väldigt underskattad med AWP. Han är, som vi ser där, en kanonspelare. Avslutet kommer nu på A. Vi får se Gux som håller rädd upp rundan här med. Nej. Har lite stackare på site. Det var inte så mycket att göra för Gux. När vi ser Moddy skulle jag tro försöka spara, men det han vet att ingenting är omöjligt och försöker faktiskt göra det här på helt egen hand, men lyckas inte så jättebra. Jag tror nyckeln låg där att Frys blir avplockad på en offensiv position på bananen. Absolut. Mot en AK, vilket inte är så ofta han förlorar de där duellerna. Nej. Faktiskt. Fnatic på ekonomi runda igen. Ja, och nu är det jobbigt. Börjar mer och mer ta kontroll över den här matchen. Efter den här rundan kommer vi återigen ha ett lika resultat om Navi kammar hem den. Men det borde de göra med, som Fnatic har ekon. Precis. Se Moddy, han käkar gräs där. Jag vet inte riktigt om han, du kan ju kolla lite freeview hur mycket han syns där i gräset, om det är någon position när vi andra skulle vilja låna. Jag tror inte han syns speciellt bra där. Han syns lite grann, men det är bara för att han har våra blåa tröjor på sig, våra ESTV-tröjor, men för en vanlig spelare så tror jag inte han skulle synas någonting. Nej, precis. Han tar det lugnt där och vi ser Navi på en väldigt defensiv runda och vi ser Edvard kommer ju dö där, borde han göra. Ger utdelning och käkar gräs. Ja, hemlig dansk som han också. Han fick utdelning där faktiskt. Ja. Främst tack vare, där har vi en till hemlig dansk, men han gjorde kanske inte och det gjorde inte Karin heller. Nej. Hade kunnat få varsin gubbe där om de hade satt sina skott, vilket inte skedde. Lite risigt. Markeloff har missuppfattat hur man käkar gräs, han bara står helt vanligt bredvid busken istället. Men ja, funkar ändå. Nej, han skulle väl dra en luring där, men det gick inte vägen. Nej, han fejkar att äta gräs. Ja, precis. Ja. Nej. Han är inte så taggad. Nej, men då får vi se Fnatic på vapen här igen och hoppas verkligen att de kan steppa upp mot de ukrainska jättarna här. Yes. Vi ser på en lite halvaggressivt Moddy. Försöker tilta tillbaks Street, men backar där efter undan. Jag vet inte om det är han som träffar Edvard där. Jajamän, får ner honom till 60. Ja, det är lite hacks där från Moddys sida. Ja. Han gör det väldigt bra. Får ner Edvard till 40 HP. 60. Som inte fattar så mycket kanske. Eller får ner Edvard 40 HP. Inte till. Jag gör som fan. Ska vi se vad Navis idé är här. De har bomben nere i B2-rum så. Väldigt nära att Starix spår en entry på mittkillen där. Han hinner undan precis sista sekund. Mm.
Ska se det. Tror han låser mitten där eller när han hänger med i vägen. Ja, ser vi Starix låsa. Kanske han skulle gjort. Ska vi sett Starix stå lite längre i mitten och låsa av. Vi ser när vi går mot B här nu med ett par granater. Ja, Felice lyckas komma undan. Vem har vi där? Ja, de tar över ganska smärtfritt va? De kanske kör en snabb retake nu från Fnatic sida. Skulle tro så. Det är sist att komma in och blir plockad av Markloff. Hyfsat lätt. Jag vet inte riktigt om de hade kollat. Markloff plockar sin andra och blir hacksad av Karn. Edvard plockar Karn och Zeus plockar Freeze. Jag är väldigt bra av Navi igen som... Ja. Som jag tycker får den där första fraggen. Den är så otroligt viktig på den här banan och kan verkligen ta över bombplatserna. Ja, Freeze blir... Hyfsat smärtfritt. Riktigt tiltar där Freeze. Helt klart. Ja. Jag vill säga Gux och Gux har inte riktigt kommit in i matchen här som CT för inga lätta dueller och så. Det, jag tror att det har satt sig lite i ens huvud just nu. Absolut. Lite panikköp på Fnatic. Pengarna... Sorry, Exist nere i mitten här. Om han kan få första frågan. Han har backup uppe i mitt från Freeze. Ska se. Det här har de gjort bra, men jag tror att de har hyfsat bra koll på att han är nere i mitten ändå. Jag ska inte säga allt för säkert. Jag tror att Exist kommer kunna lösa av någon här. Ja, jag tvekar starkt på det där. Jag tror det kommer bli i alla fall en avsökning eller duell innan han kan... Så att säga, håller ingen av P där. Nu kommer det bli kontakt, tror jag i alla fall. Precis. 6 HP på Exist. Vi ska se om vi hittar Monty som för första gången står på sin ganska så egna fas. Ja, han gillar verkligen att bli uppbussad sajt. Det har man varit med om flera gånger. Men han kommer på flashar och han är inte så... ser väl kanske inte så jättemycket just nu. Nej. De utnyttjar inte flasharna från Navis sida. Vi ser Moddy på sajt, favoritposition. Vi ser till från gräs och vi får bra Gux får helt perfekta dueller. Läser de 4 stycken och överlever med 100 HP. Ensam kvar är Edvard i mitten. Och, precis. Vi ser om Gux fullbordar sin runda här. Nej, det är Karl som hjälper till, men... Nej, vi ser på benskott där, skjuter knäna av Navi-spelaren, men det var jättebra gjort av Fnatic som lite av en crossfire. Gux tar kontakt, Moddy hjälper till att skada, Gux kommer fram igen, så de varierar mycket bra där tycker jag. Yes, och vi har återigen ett lika resultat, 12-12, och det blev jämnt första kvartalet. Verkligen, vi såg Navi tar ner 3 stycken Fnatic-spelare och det här kan innebära en väldigt lite ekonomi om de nu kan plocka hem den här rundan. För Fnatic del. Väldigt viktig runda för Fnatic alltså, men... Moddy käkar gräs igen, alltså den här gången får han ju kanske... Nej. Han luktar lite på det. Där har jag ju stått en gång redan, så nu får jag väl kanske akta mig lite. Ja. Backa undan, och vi har väl nästan alla på nästan 100 HP va? Ja, det är Moddy som har gått ner lite, bara 90. Nej, sen har vi med relativt defensiv spelstil. Vi jobbar mycket på vad Starix kan hitta på i mitten nu. Såg ut som att de träffade lite grann, men det blev det inte. Jag tror att deras plan är att... Oj, nu... Att pausa. VM här. Nej, vafan. Nej, herregud. Men det är vad jag ser på Navi standard, när de väl inte tar kontakt snabbt, det är att de försöker hålla runt Starix så han kan få ta skotten mitten och förhoppningsvis kunna plocka ut sin första gubbe, eller första gubben i rundan. Precis. Och, Nej, det är gamepending igen, vet du. Ah, ja. Det är en tävling, ni kan vinna en mus. Fast den är avslutad nu än så länge. Ja, nej, är det någon som ligger bra till? Jag vet inte, vad efter första kartorna, vad tycker du? Vem har imponerat? Jag tycker att ingen i Navi har väl egentligen stått ut jämt emot sina lagkamrater, varken som CT eller T, utan den som jag tycker stod för Fnatics vändning är ju Exist. Han är väl den som hittills på Tuskan har varit kandidat för MVP. Ja, verkligen. Han har visat upp väldigt stabilt spel här tycker jag. Tar rätt dueller och förlorar faktiskt oftast inte dem. Nej. Men lagmässigt i Fnatic just nu så är det hönsgård. Jag vet inte riktigt när vi har väl kanske kommit in i deras huvud lite som vi har sett på andra kartor. Att vi har försökt det mesta men det funkar inte just nu. Så vi får se om... Om det kanske är, men jag kan kolla Friends här igen, men
kanske är en paus som är värre Fnatic just nu för att... Där ser vi Onn igen här. Vi fortsätter titta på Starix om han kan hitta den där entryn han vill ha i mitten. Kommer flash där, men ingen tittar fram. Aj, jo. Lite minipenning där. Verkar bli B2, de gillar B2 när vi. Man har sett innan och... Ja, men de har sett att Karnen står ju där på B2 så att... Det är kanske inte den starkaste försvarande spelaren, men... vi får se här nu. Starix pockar in i mitten i rotationen och Karn står på en av de vanligaste posterna till att hålla B2. Samtidigt som Navi backar efter Starix frag och Senja gör det väldigt svårt för Fnatic. Som tror att det är den lilla bombplatsen. Men istället är det upp mitt Navi tar sig. Och, precis. Riktigt bra taktiskt spelat de här. Vi ska se om Moddy får det nära att han löser det. Han får en flash rätt i ögat där och Edvard han såg en liten arm på Moddy. Men det här gillar Moddy. Skulle jag... Nej, säga, men det går inte göra så mycket. Nej, men den där rundan så ser vi att Navi pushar ju B. Och då ser vi att Starix står kvar i rotationen. Jag tror att det var en liten plan. Får han en i mitten där och det ser hyfsat bra ut. Så backar bomben och en man till. Och samtidigt som Senja får sin frag i B så blir det hur lätt som helst för Navi att ta över stora bombplatsen smärtfritt. Nästan yes. I alla fall. Vi ser ytterligare en ekonomirunda på Fnatic. Scoren säger 14... 12 va? Nej. Jo. Nej, 11. Borde väl... Nej, 13-11, förlåt. 13-11 till Navi. Bra eko här på Fnatic som plockar ut två stycken men blir hyfsat nervevade av ukrainarna efter detta. Ja. 14-11 nu alltså till Navi och Fnatic måste börja trycka upp här. Ja, precis. Men jag tror att de faktar sig i mitten nu. De vet att Starix försöker ta duella varje gång. Jag tycker att antingen så sätter man freeze där och försöker vinna den här duellen eller så försöker man använda minimala ytor för att få reda på om han står där mitt. Ja, Fnatic försöker sig inte på någon typ av förändring än. Lite ifrågasättande till det. Vi ser Starix komma upp CV här och visar fullt med självförtroende. Som Sev, såklart Guds är jobbigt. Snyggt dock. Karn hade lite duell mot Sevs där som Sevs vann, men ändå bara nere på 25 HP. Vi ska se om Guds fullföljer sitt spel på CV här. Försöker ta sig ner och kolla om någon billy frag kan få oss. Jag tror inte perfekt. De har koll på att Guds är här nere. Jag tror han lyckades tajma det helt perfekt. Ja, kontakt Edvard där och det här kan bli jobbigt. Ja, för Guds han är jättefel har väldigt mycket ut där tycker jag att det är ju så oerhört jobbigt. Den där duellen när man väl har gjort det så bra och Freeze blir bombad. Och här borde vi se en jättesave från Moddys sida och nu ser det väldigt, väldigt tungt ut för Fnatic Raid Call. Ja. Som inte riktigt, de har väl... De utbyter frags, men Ukraina drar det längre strået gång på gång här, tycker jag. Ja. Moddy står och... Försöker spara. Ja, vi gör väl hyfsat lyckat, men... nu så skulle jag se ett performance på Fnatics sida, va? Ja. Som försöker gå för lika nu, va? Ja, precis. När vi har 15, Fnatic 12, så... Vi har sett Freeze som har visat sig väldigt stark på Tuskan, som absolut inte kommer in i gamet och får väldigt jobbiga dueller att ta. Det tycker att Navi gör det så bra mot han och verkligen sätter stopp för hans kunnande inom detta spelet. Och där skulle jag vilja säga att det är hyfsat mycket GG om inget extraordinärt händer här, vilket... Freeze och Moddy kommer få stå för i så fall. Ingen ser det där för dansken och Moddy plockar en men hjälper inte så jättemycket. Och där har vi GG första mappen till till Navi. Break them in, kanon. Nej men jag tycker att Navi gör en oerhört bra T-sida, anfallande sida här och verkligen tar de där rundorna de behöver och gör det väldigt bra som lag. Använder flashar till varandra och hoppar för varandra och
och sådär, samtidigt som tyckte Fnatic yra runt lite och inte riktigt visste hur de skulle sätta stopp för det ukrainska tåget. Jag vet inte vad du tycker. Nej, jag tycker att de försökte inte anpassa sitt spel på något sätt. De lite tafatt CT-stämning på Fnatic. De försökte inte variera på något sätt, utan de körde sin grej och bara hoppades på att de skulle vinna sina aim-dueller. Men nej, Navi lyckades vinna väldigt taktiskt. De hade ju några fina fejkar där på B2 och lyckades få planten på A, vilket gjorde att Fnatic kom in i ett dåligt ekonomiskt mönster. Och det blir svårt överhuvudtaget för Fnatic att ta sig tillbaka i matchen efter deras fina T-sida. Ja, verkligen. Jag tyckte T-sidan var kanon. De hade kunnat få med sig någon mer runda där till och med. Men sen har vi sett att Fnatic försöker pusha individuellt när kanske borde göra det med lite mer tillsammans. Jag tycker att de går lite på individuella prestationer som inte gav någon som helst utdelning oftast. Kanske borde försöka tajma det tillsammans. Någon hoppar först och kanske lägga en flash till någon. Men samtidigt så är de så pass individuellt skickliga. Och jag tror att vanligtvis så vinner de sina dueller. Men jag tror att pingen spökar en hel del för spelarna här också. Absolut, så aim-duellerna blir definitivt svårare att ta. Så att, Precis. Men du, jag ska gå på toaletten och runda, så jag kommer om en minut. Yes. Och då gör jag likadant faktiskt, utan. Jag kör igång lite musik och så kommer jag tillbaka alldeles strax. I andra kartan, mellan Fnatic och Navi. Break mix. Faster than my heart.
var jag tillbaks från mitt lilla ärende i alla fall. Barbar är väl tillbaks alldeles strax. Andra kartan mellan Fnatic och Navi alltså på väg att dra igång. Vi har Train efter att Navi lyckades kamma hem Tuskan 16-12. Navi inledde väldigt starkt 5-0 med många tajta rundor där Fnatic gång på gång försökte se på lite panikköprundor. De droppade ut till Moddy och Gux. Men efter sina 5-0 så lyckades Fnatic vända snyggt och kamma hem halvan med 9-6. Så det är väldigt stark vändning av Fnatic. Men när Fnatic sedan stod som försvarande lag så blev det alldeles för tungt för dem att hålla emot mot ukrainarna. Och resultatet som sagt skrevs till 16-12. Egentligen inga superindividuella prestationer av Navi. Utan jag tyckte att de lagmässigt och taktiskt såg till att Fnatic hade det svårt. Så i mitt tycke så ligger Exist än så länge bäst till för MVP-priset. Som vi alltså har en liten tävling om. Men vi har väl förhoppningsvis två kartor till att se fram emot. Som vi som svenskar självklart hoppas att Fnatic vinner Train. Så låten som ni undrar över är en sammansatt springmix av Capslap. Jag kan skriva i IRC-kanalen också vad låten heter. Men det är så en och samma låt alltihop. Och det är en spring break mix av Capslap. Finns på Fresh New Tracks för de som hänger där. Så kalasskön låt faktiskt. Capslap spring break mix. Capslap spring break mix. Första kartan är som sagt 16-12. Vi har pratat lite om den kartan och att vi egentligen inte såg någon genuin MVP ur Navi, utan det var som lag och taktiskt vinkel som gjorde att Navi kammade hem den kartan faktiskt. Precis, jag tycker att Sevs Karls eller vem det nu är, om du sa Starix. Starix som verkligen gjorde det bra, samtidigt som Navi-spelarna träffade mycket av de skotten de skulle träffa som avgjorde många runder faktiskt. Absolut, men än så länge tycker jag att Exist ligger bäst till för MVP, men vi har väl troligtvis två kartor kvar att vänta förutsatt att Fnatic kan vara hem Train, men jag tycker att vi har sett Fnatic på fruktansvärt stark Train. De brukar ju vara riktigt duktiga på att plocka hem T-runder. Vi har Exist och Moddy som gång på gång söker inne jättebra, samtidigt som Gux och Freeze jobbar sig lite mot Ally, medan Karn håller ställningarna och letar information i T-main. Det brukar vara den där vi får se så gott som varje gång nästan. Det är någon gång de trycks utåt också, men ja. Precis, jag tycker att jag vet inte riktigt hur de har gjort nu. Har de fortfarande kvar? Jag har inte sett det. Jag kommer ihåg hur Fnatic setup som CT var. Men Moddy, eller jag vet att han gillar att stå ensam på den inre bombplatsen. Jag vet inte, Karn har väl varit som fastspikare där tidigare. Men nej, det brukar vara Karn och Pita som håller tillsammans faktiskt. Ja, så jag precis. Tror att det är Karn och Moddy nu som håller. Så Moddy i en rotationsroll där mellan main och inomhus lite kanske. Lite fri roll där med öppna imdueller. Jag tror det passar Moddy bra. Ja, jag tror att Karin också har tänkt på det där att att Moddy ska ha lite fri roll som han gillar. Inte försöka hålla tillbaka han eller sådär så att Unleash the beast typ. Precis. Yeah. Och de flesta vet att när väl Moddy kommer igång så gör han lite som han vill och lyckas till 90% med sina dueller. Jag tyckte han gjorde bra ifrån sig på Tuskan, och även om det inte riktigt räckte 100%, var det som sagt väldigt svårt att se till sida att ta hand om. Precis. Men vi har alla spelare inne på serven, så strax drar alltså andra kartan mellan Fnatic och Navi igång. Efter den här matchen har vi även SK Kärsnet att se fram emot. Match som jag tror kommer bli jättejämn och rolig att titta på också. Förhoppningsvis ja, är de väl lite
snällare med pingen Sverige och inte kräver att spela på svensk server mot ukrainare, utan att det blir väl en dansk eller kanske till och med tysk server de spelar på. Ja, vi får hoppas att pingen inte kommer att spela någon större roll i den matchen, men jag hoppas också på att Kershnet kommer att hålla uppe sitt fina spel. De spelade, som de har visat upp. Spelade både taktiskt och individuellt jättebra, får jag säga, mot ESC. Även om det som sagt blev en liten tråkig situation där med all dedos av server och så, men... Precis. Nej, men det är kul, verkligen kul att säga att Kershnet har... De har haft individuell skill vad jag har sett, men taktiskt har de inte varit i klass med de bättre lagen. De har legat lite under samtidigt som de inte har så bra ekonomisk situation i den organisationen. Men samtidigt så är det kul att se att de steppar upp på det taktiska planet också. Mm. De har ju fyra unga och taggade spelare ihop med Blade då, som har ganska många år på nacken, och jag är 99% säker att det är just han som sköter taktikerna, och det verkar funka bra som sagt. Ja, det är kul att se. Ska vi se om de kan få till en spännande match mot ett starkt SK. Jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt tufft mot dem. SK kanske inte är det bästa laget online, men de klarar sig med nöd och näppe förbi alla kval när andra lag har missat. Mm. Jag tänker på EM-stoppen och sådär. Ja, precis. Nu har vi Exist ganska ensam där som inte... Ja, jag vet inte. Hela Fnatic-laget försvann. Vad tar kul för han? De ska byta server eller vad det är som är på gång. Ja, det är möjligt alltså att de tycker att det är alldeles för mycket. Jag menar, Karin springer runt med en 65-70 ping, Moddy med 50 och Elexist med 50-60 också, så att det är väl inte så optimalt, och de försöker väl få fram nu med admins att de måste spela på en annan server för att det ska kunna bli rättvist den här matchen. Även om det är rätt jämnt med pingen så är väl svenskarna, som vi nämnt innan, lite mer orutinerade med erfarna med sån här ping, kanske. Precis. Östeuropeer är vana vid att spela lite sämre ping då de har lite sämre internet där, men ändå prackar en del mot Nordens lag som är lite bortskämda med bredband. Ja, precis. Vi ser också skriva till admin där, och jag tror kanske de inte får något svar. Do you speak English? Det kan också vara lite svårt, men de borde kanske inte sätta en enbart rysktalande admin i en internationell turnering. Eller du, vad? Man ska aldrig säga aldrig. Nej, man har varit med om det innan, så att när man frågar någonting så kommer ett par tecken tillbaka. Man tror han sitter där och ritar eller något, jag vet inte. Han har paint upp och bara jävlas med dig. Ja, kan egentligen engelska, men han är inte så taggad kanske. Det är som fransmän typ, de vägrar lära sig engelska, och kan de engelska så vägrar de prata det. Ja, bara för att fira sig sådär. Nej, men... vi får hoppas att de kan enas om en annan server helt enkelt. Precis, som kanske har lite bättre ping för svenskarna, samtidigt som det inte ska fallera helt för Navis del. Precis. Men, vi har pratat tidigare om hur train kommer att se ut, men det var inte kanske alla som tittade då, men det är alltså Fnatic, Navi och... Fnatic egentligen bara med en enda AWP. Inte så bara, självklart. Freeze fruktansvärt duktig, men de har egentligen ingen som helst backup AWP-spelare, va? Nej, men som jag nämnde innan att Moddy, han är väldigt, väldigt, väldigt allround, så att jag tror att om det skulle vara någon som är andra AWP i det laget, så tror jag att Moddy plockar upp den. Mm. De har ju, hade ju Pita innan, han tyckte jag gjorde väldigt bra ifrån sig faktiskt på med AWP'n faktiskt. Och, ja, precis. Han är väldigt allround också, Pita. Jag tycker att det är en väldigt bra spelare som fick lite för mycket skit från communityn. Absolut. Angående hans spel som Pita är någon som han kör alltid på, och han tvekar aldrig när det väl händer något.